Det här är då derbymässan. Efter matchen, vi firar med laget, vi skulle tacka fansen. Så var det någon kung som kastade in den här på plan och ropade mitt namn. Så jag löpte och tog den direkt. Jätteskön. Ett minne för livet faktiskt. Jag kommer alltid ha den. Så att du som kastade in den, tack så mycket. Den här kommer alltid vara med mig, bara så du vet. Det här är då min älskade mamma. Säg hej till kameran. Sen här har vi min äldsta syster, Vida. Min andra syster, min äldsta syster, Mitra. Sen där har vi lilla systern Lina, lite blyg. Säg hej till kameran. Hej. Sen har vi farsan, legenden. Vi var nästan på alltid på matchen i Göteborg. Men han fick inte spela. Men det var, vi var inte glada. Nu är vi jätteglada hela familjen. Mycket glada. Vi tittar på honom och folk skriker. Folk, nu är lite känd mellan också. Det är helt annan känsla. Josef, lik dig som du var som fotbollsspelare? Är ni lika som spelare? Nej, han är duktig. Han är mycket duktig. Nej, jag var inte så mycket duktig, nej. Jag försöker vara ödmjuk nu, Han var väldigt bra han också, men det är såklart att det är en helt annan... Det som när vi snackade om Bayern, att då var det en helt annat... Det var ett helt annat koncept då än vad det är nu. Då också. Fotbollen såg helt annorlunda ut när han spelade. På min tid, som man säger, liksom, kanske jag var duktig, men... Förhållandet var inte så bra. Mina föräldrar ville inte att jag spelade fotboll. Det är det första. Varför? För att det var krig hela tiden i Afghanistan. Det kommer bomber typ. Och jag bor i jättelångt från Kabul Arena som vi brukar träna där. Alla föräldrar riskerar sina barn. De vill inte att förlora liksom, sina barn. Det på det sättet, de vill inte att jag spelar fotboll. Bara plugga. Okej, absolut. Men inte fotboll. Ibland frågade jag mamma, är pappa hemma när jag kommer från träning? Nej, jag inte, berätta inte för att jag var inne på träning. Han kunde slå mig. Det var så. Det är helt vanligt i Afghanistan. Och jag, tills jag kommer till landslaget, då blir de lite lugnare, liksom, lite snällare mot mig. Liksom. De sa ingenting. Liksom. Det är därför kanske påverkat att jag var inte så mycket duktig eller kunde inte gå vidare som jag ville att bli. Alltså, det var mina två drömmar. En fotbollsspelare och en läkare. Jag skojar med honom ibland. Han sa till mig, pappa, tänk inte, det var din dröm, inte min dröm. Jag vill inte bli läkare, jag vill bli fotbollsspelare. Absolut, jag kan inte tvinga det. Men som sagt, alltså, det var mina drömmar. De båda försvann. Jag har lämnat mitt land, jag var 26 år. Ja, jag kommer så jag kommer ihåg tiden som jag spelat. Och vilken känsla hade jag då? Jag glömmer aldrig tiden som jag lämnat mitt land för sista gången. Det var 1990. 1990 som jag lämnat mitt land och åkte till Moskva. Ja, som sagt, alltså, det var mina drömmar, men försvann. Nu, det är därför jag, som sagt, jag lämnat skolan. Jag körde restaurang också. Jag hade restaurang också. Lämnat restaurang också. På grund av att träna med honom. För att få
få tillbaka min dröm liksom. Det är därför jag måste tacka honom också. Som ni kanske förstått så är vi väldigt familjära. Vi brukar oftast vara med familjen och spendera mycket tid med familjen och släkten. Så att det är många kusin träffar om veckan om man säger så. Vi ska till Stuvsta IP. Det här jag tror jag har tränat mest och jobbat hårdast. Ja, nu kommer mycket grejer. Alltså, jag kommer ihåg mycket grejer här i det här är planen. Ja, vi tränat jättemycket här, mycket. Det var mycket snö. Det var mycket dålig väder. Vi tänkte inte på. Nej, det var så bara kör bara. Vi kört mycket här. Faktiskt. Mycket. Vi har nötat på väldigt, väldigt mycket. Ja. Det har varit dåligt väder, regn, snö, vad som, men vi har ändå tagit oss hit och tränat, sprungit en hel del, löpt en massa. Ja, väldigt många minnen här faktiskt. 2, när du spelade där med 0-2. Det var också bra match. Han fick inte spela från början. Det var någonting för att du fick inte spela från. Du fick inte någon tröja också. Jag fick ingen matchtröja. Ja, matchtröja. Sen jag pratat med, som jag sagt, Bosse, det är hans svår som sitter där. Jag pratat med honom liksom. Varför han är jätteledsen, han är fortfarande barn. Men varför han får inte spela? Sen fick han kom pratat med tränare och sen han fick spela och fick en tröja. Nummer 10. Han har spelat bra. Det var bra att spela den matchen, men han har spelat jättebra. Det var nära att göra mål också. Fast han var ledsen från början. Han grät lite också. Men den också, vi kommer aldrig glömma den här dagen också. Jag har sagt tidigare, det är bara mycket mentalt alltså. Det gäller att vara stark mentalt. Man får höra mycket att man slutar karriären vid 17-18 års åldern, 20 års åldern. För att vissa får skador och vissa tycker inte att det går lika bra med fotbollen. Man får inte spela så mycket och så vidare. Men det är en del av fotbollen. Det är en del av din egna karaktär och din karriär som du måste jobba på och skapa på egen hand. Så du kan inte bara vika ner dig själv när du inte får spela någon match eller om du inte får spela något lag eller om du inte kommer in något lag eller får skador. Det handlar bara om att du måste bara visa hur mycket du vill där. Om du verkligen vill det till 100% så kommer det inte finnas någonting som kan stoppa dig i stort sett. Så att bara tro på sig själv och lita på sig själv och alltid köra 100% och bara vara stark mentalt. Det är det jag skulle säga faktiskt.